allihopa! Nu är Dogge tillbaks med en ny video. En normal video idag. För ni har ju sett, min kanal är helt vanlig nu. Och då ska jag berätta, idag blir en Dogge berätta om korv. Och det jag tänkte berätta om korv, det finns ju olika korvar. Typ, man kan ha med korv med bröd och ni vet. Och den som skrev kommentaren, det var expert då. Hans kanal finns länkad i beskrivningen, tror jag nog, om jag inte glömmer det. Och idag ska jag berätta om korv. Det finns prinskorv som har nu till julen som kommer nästa månad. Sen så har man korv med bröd, och det sa jag lite. Och sen ska man ha så här runda korvar, ni vet. Runda korvar, det funkar väldigt bra. Man kan ha korv till mackar. Man kan ha korv till makaroner till maträtt, det går ju. Korv är ganska gott, men inte så gott. Nej, jag är inte jättehaj för korv är jag. Inte när man har så mycket det här, mycket skinn. Jag äter inte skinn typ. Inte korv med skinn. Jag brukar alltid ta bort det för det smakar ingenting. Och det är så segt. Även om jag tänker så är det jättesegt ändå. För jag gillar liksom inte korv med skinn. Det smakar absolut ingenting. Jag brukar alltid äta det som är i korven. Men korv kan vara gott om man tar lite i taget. Ja. Man kan ha korv på mackan typ. Om man väljer det. Man kan äta korv och mos. Det är ju riktigt. Det är ganska gott. Ganska gott om man tar lite i taget så det är gott. Finns det något mer att berätta om korv? Jag undrar det är. Finns det något mer jag kan berätta om korv? Ska jag berätta något mer om korv? Jag vet inte. Vad ska jag berätta mer om korv? Nej, jag vet faktiskt inte. Men jag har ju berättat lite om korv nu. Att det finns olika sorters korvar. Det är olika maträtter. Ja. Men det var inte så mycket jag ville berätta om korv idag. Nej, men gilla och kommentera på mig det. Och kommentera. Ja, nu. Ni kanske undrar vad jag gjorde nu. Men det gör inte så mycket. Nej. Ja, och kommentera vad ni vill att jag ska berätta om nästa gång. Så ska jag fixa det. Kommentera vad jag ska berätta om nästa gång. Skriv det i kommentarsfältet så jag vet. Så berättar jag om det i en annan dag jag berättar. Gilla och kommentera på det här. Så vi ses vi imorgon med Q&A-videon. Och skriv några kommentarer. Ni har på ända tills imorgon. Sen kommer jag ställa dem sen. Så. Nej, jag kommer göra Q&A-videon lite senare idag. Och så kom med den imorgon. Så ni vet. Så glöm inte att kommentera något till mig nu. Innan jag lägger upp den imorgon. Ja, då ses vi imorgon med Q&A-videon. Hej då!